att använda Finjas produkter för att det är närproducerat, stabila produkter. Många olika sorters produkter för alla sorters underlag. Finja är en bra leverantör där vi har en bra kontakt med säljarna som brinner för att sälja och har en bra kunskap om deras produkter. Och de bryr sig om vad kunden vill. För detta projektet valde vi att använda Finjas 450 DR för det lokala fallet i duschrummen. För att det är en lättarbetad produkt för att göra fall med och bra uttorkningstid och bra egenskaper.